Hemma hos Gunilla är läget något spänt då multimiljonären och tv-mogulen Larry är bjuden på middag. Det kommer en kille som är väldigt stor inom tv, jag förstår det. Han äger hela tv-kanalen. Ja. Han har sett min profil genom Diane och han är tydligen mycket begeistrad i mig, om man får säga så. Är han gift? Nej, han är inte gift. Nej, inte. Du kan ju försöka få två honom då. Ja, det kan jag försöka få. Han är en extremt framgångsrik businessman. Det är han som har grundat The E-Channel som är den största underhållningskanalen i Amerika. Han har ett stort program i Kina med över 100 miljoner tittare. Så han kommer hit nu? Är snygg? Det tror jag inte. Tror du att han är ful? Nej, det får du avgöra. Du får tala om för mig, mamma. Det ska bli roligt att se. Ja, det ska det verkligen bli, mamma. Jag vill inte uppskatta hans rikedomar, men jag tror att han är otroligt förmögen. Säkert är hundratals miljoner dollar. Nu ska jag göra köttbullar. Och det kommer bli kul. Jag kommer att bjuda Larry på mina hemmagjorda köttbullar och det är enligt mammas recept mycket hemligt. Då ger jag en bit av mig själv till honom. Han får en bit av Gunilla när han äter varje köttbulle. Han kommer att sväva på en mål när han går ut härifrån. Ja, han är nu en kvart försenad. Förstår man överhuvudtaget inte kommer? Tänk om han har ringt och jag har inte svarat i telefon. Han kanske inte kommer. Jag tänkte så här, nej, när var det jag kommunicerade med honom sista gången? Jag kommer att ringa honom nu. Okej, nu ringer jag. Nu ringer jag. Nu ska vi se. Hello, Larry. This is Gunilla calling. I just wanted to double check and see if you were on your way. Det är minst sagt spänt. Alec. I'm here. No, Alex, I mean. He's right here. Alex, can you read this? Dear Larry, it was so nice speaking to you. You're welcome to come home to me for dinner at Vanilla. And what day was this written? Thursday. That's 4 days ago. Thursday, yeah. Yeah, well, and he confirmed, right? He said okay. Yeah. Efter en lång väntan har Gunilla äntligen lyckats få tag på sin miljonärsdejt. Larry? Som har lite svårt att lokalisera Gunillas hus. Are you on Las Casas place? Because I can stand outside here. I'm wearing a hot pink dress. I have a Mercedes SUV and I'm standing right in the street and I'm waving. Do you see me? Han var en och en halv timme försenad. Nu hör jag någon som kommer. Det kanske är han. Hello. Yes, you park. You can park right here. Han har ju definitivt rätt bil. Jag älskar den bilen alltså. Jag älskar Jaguar. Han kommer ju definitivt rätt bil. Och jag tänkte, nu kommer makten in i mitt hus. Härligt. Jag älskar makt. Ja. Oh. You are a long awaited guest. I was literally on the opposite side of LA. Oh. Hi. Welcome. Good to meet you. Good to meet you. Come on in. Han har inte mycket hår på huvudet. Men det spelar ingen roll. Det är... Såna saker bryr jag mig inte om. That means that you're doubly welcome in our house. Thank you. Jag kommer vara mig själv. Jag kan inte vara mer än den jag är. Så att jag kommer inte liksom fjäska för mycket. Utan jag kommer vara trevlig och uppmärksam och vara allmänt snäll mot honom. I heard that you live in China. That's wonderful. Do you live in Beijing? I live in Beijing in Shanghai. Beijing? Beijing. Why, what do I say wrong? You're doing a P. Jag vet inte tillräckligt om Kina. Beijing. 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 Det stavas B-E-I-N-J-I-N-G. Jag nästan skämdes ihjäl att jag inte visste det, men nu vet jag det. We have something in Sweden, which is called löpsedel.
Vi har ju en sak väldigt mycket gemensamt. Jag har lyckats inom mitt område och han har lyckats inom sitt område. And it says I'm a fantastic mama. Okay. So anyway, I don't want to sit here and boast, but overnight I had also like you instant success. So my question to you is, how can I do something in China? Like, can I model what I did as a reality star in Sweden and China and get 100 million viewers instead of a two million? Yeah, I could. Yeah. Fantastiskt. Du kan få 100 miljoner tittare på min dating. Det är ju helt otroligt bra. Oh yeah, this is interesting. Very interesting what you're saying now. Alltså, jag kan ju bo i Amerika, jag kan bo i Los Angeles, men vara stjärna i Kina, det passar mig utmärkt. Då kommer jag rassla in lite pengar. First I'm going to serve you some of those meatballs, because I've invited you for dinner and all you have is two shrimp. No, that's quite all right. Great, thank you. If I serve you meatballs, then I serve a piece of me. There you go. Du får en del av mig nu. När du äter de här köttbullarna. Han stirrar på mig och såg skräckslagen ut. Det är ju kött liksom. Så att det... Kanske trodde att jag använde min egen kropp. Var det gott? Ja. Good that you liked it. She really wants to move closer to you. Anna och jag kommer bra över dig. Ja. Äger han någonting? Han äger hela tv-stationer. Då ska jag lägga beslag på honom. Love it. Fantastiskt lyckad kväll. Jag lever i ett rus nu. Mm. Inte för att jag hade ett par glas champagne, utan för att jag är glad. Otäckt. Alltså, she didn't like the meatballs. Jag vet att han kommer att bli en underbart bra vän, bara han vill bli vän med mig. All right, I'm going to run off because I got an early breakfast and it was great to meet you. And great to meet you. Let's stay in touch. Have to thank Diane. Yes, we do have to thank Diane. Okay. Thank you. Okay, great. Thank you. Definitivt kommer vi att hålla kontakten. Han har gett mig sitt kort, han säger e-maila mig direkt för han åker till Kina på onsdag. Och e-maila mig, säger han. Jag måste ju fortsätta hålla kontakten med honom efter ikväll. Han är ju alldeles för stor fisk för att jag ska kunna släppa honom. Alltså, det är ju helt klart.